Tjenare, det var CMR. Jag har precis kommit hem efter 21 kilometer. Det blev inte 22, det blev 21. Det är riktigt ordentligt snöslask. Jag läste ju kommentarerna här nere på sajten och både Helena och sen givetvis då Fitte Eva, löpardrottningen från Göteborg. Hon, ja vad var det stod? Det är ju bara vatten. Och sen så var det någon beklämmande kommentar till mig då såklart. Så det var ju bara att ge sig ut. Och inte fega någonting. Men det var en decimeter slask på sina ställen. Och vi gjorde ett halvmaraton. Det var jag och Patrik och Marcus. Marcus, första gången jag träffade honom. Han har gått med i den här Luleå triathlongruppen på Facebook. Kan du också göra, be om medlemskap om du bor här i trakten så blir du medlem med en gång. Och så kan du hänga med på listorna när vi planerar lite sim och lite löpning och cykel här till sidan på sikt. Och sen så har ju Janne skickat en Spotify-lista som jag inte riktigt kollat på än. Men har du någon Spotify-lista på som du kör när du är ute och springer eller tränar vad du gör, så skicka den till jarnpojkarna@gmail.com. Eller någonting annat som någon annan kan ha nytta av när de springer, någon bra mix man kan tanka hem eller någonting sånt där. Så ska vi se, så ska vi sätta ihop lite olika läsares träningsmusik här. Och så ska jag väl försöka sätta mig och göra ett mixtape jag också. Plocka fram vinylspelaren och mixa ihop någonting. Men om du inte redan har haft en jättebra löparhelg så önskar jag dig det nu. Det är fortfarande lite kvar av söndagen. Bor du i Stockholm och Luleå så räknar med härlig snömodd. Bor du i Göteborg så har jag hört att det är riktigt härligt vårväder där. Så ut och njut och se till att hålla pulsen hög och skorna så torra det går. Nu ska jag sätta mig ett varmt bad.